Hallå Malmö Arena och hej på alla er som börjar titta just nu på streamen. Det är ju årets kock 2017 som ska avslöjas idag. Och vi har ju 8 jättenervösa finalister som har satt igång allihopa och lagar mat bakom oss. Jag heter Nour El-Refai. Jag heter Tarik Taylor. Och... jag heter Johan Hedberg. Johan Hedberg, ja. För det även kallad matgeek. Hela, du plötsligt stod du här bredvid oss. Bara berätta vad du gör. Ja. Men min uppgift idag är att intervjua några av de härliga sponsorerna som är med oss. Vi visar lite bilder uppifrån mattorget här uppe. Och sen så ska jag också få prova lite av maten som kommer in sen. Vad härligt. Då kommer du stå här någonstans på arenan. Så bara lämnar vi över så till dig. Så nu smiter jag iväg. Vad mysigt. Lycka till. Vi ses sen. Vi ses sen. Ha det fint. Yes, vi är alltså här då för att... utse vem som blir årets bästa kock helt enkelt. 2017, det är en tung titel och det här är första gången någonsin som finalen går av stapeln i Malmö. Och det är vi lite extra stolta för här i Malmö. Det kan vi är stolta och glada för det. Det är mycket kockfolk som kommer från Malmö. Ja, det är det, absolut. Så det är väl på tiden. Ja, södra Sverige har exploderat de senaste åren och detta är den 34:e finalen i ordningen också. Och våra tävlande, de har ju kommit hit via semifinal och sådär. Men det de ska göra idag, det är att laga en vegetarisk rätt som jag kallar. Men det är inte en rätt, utan det blir ju då 5 rätter. Så det är 5 små vegetariska rätter, varav 2 är varma. Och nummer 2 är en, ska de laga fasan, helt enkelt. Så det blir liksom 2 olika tävlingsmoment, kan man säga. Exakt. Och det här är ju första gången man har helvegetariskt i årets kock. Det har funnits i vegetariska inslag och förra året så hade man en fördelning där de vegetariska delarna skulle utgöra 50% av allting som låg på tallriken. Men jag har alltså valt att ta det hela vägen med det vegetariska. Det känns spännande. Ja, och att det blir just 5 olika små som ska vara väldigt unika i sig. Exakt. Och vi ska få smaka på all den här maten och ni ska få titta på när vi äter den. Det är helt fantastiskt.